Sveriges Radio Solna. Alltså Råsunda fotbollsstadion. Så är den alltså inne, århundradets fotbollsdag i det här landet. Den har infunnit sig med dubbel styrka mot beräknat, därför att Sverige ju är uppe i finalen och ska spela mot Brasilien. Och det är första gången som två kontinenter möts i en VM-final i världens ledande idrott någonsin i historien. Råsunda är inte riktigt fullsatt ännu, men i det allra närmaste. Och på högerbacken till Djalmasant, och så har han en lång boll fram i centrum. Den tar Börjesson, lättar den fram till Gren. Och Gren får den innen emot sig, lättar ut bollen till Hamrin. Och Hamrin tillbaka till Gren, och Gren till Bergmark. Och Bergmark långbåkar sig stänga på för Hamrin. Och Hamrin i full fart ner mot sin back. Och han slinter och åker kana som på is ungefär över banan. Medan Santos slår bollen ut över sidan så att det blir inkast för Sverige i höjd med strafflinjen. Det är Gunnar Gren som ska göra det. Men vem då till? Ja, det blir till Lidholm som tar ner det med bröstet. Det är långt ut för att tillbaka till Gren, och Gren till Lidholm blir det kanske ett inlägg där till Gutten går till Simonsson. Och Simonsson får inte kontroll på bollen, så bort framför fötterna på honom ner till Bergmark. Men Bergmark ligger vid mittlinjen och springer bakåt att hämta bollen. Står den rakt på Pelé, tror jag det är, som är framme där. Och så Börjesson till Julle, höll på att bli miss. Han når inte bollen, den går till Axbom. Axbom fram till Parling, och Parling till Simonsson. Och Simonsson vänder inåt, spelar till Gren, där Gren tar emot bollen. Håller den tillbaka till Simonsson, mycket fint. Och Simonsson då går innanför där, spelar tillbaka till Gren. Och Gren håller bollen. Han snavar där ett ögonblick, halkar bakåt, men håller bollen fast bakåt till Parling. Och Parling framåt, och förbi Parling, där en miss av Parling dessvärre. Och nu stormar brasilianarna fram. Det är Garrincha, högerytten, som har bollen, han som är så livsfarlig. Och Axbom springer bara bakåt och bakåt och bakåt, och Garrincha bara väntar och väntar. Och Axbom får bollen med vänsterfoten.